typiskt turnéväder. Men nu får inte du glömma. Här har vi min bästa vän, Kudis. Han är med överallt kan jag säga. Men nu blir han blöd. Inte bra. Hur går det, Perra? Lite trött faktiskt. Ja, det går. Ska nog gå bra. Och hur då? Är du siste man, Leffe? Faktiskt. Är du sist? Ja, men jag tror det. Möjligtvis att producenten inte är här än. Men hon kommer säkert. Du är sist, Annette. Ja, det tog tid att checka ut alla ihop. Vadå, checkar du ut alla? Ja, man får kolla att man betalar sina pay-tv och rumsnoter och kexchoklad i minivaran och allt det. God morgon! God morgon! God morgon! Eller? Salongen. Vad är klockan? Biosalongen. Halv tre. Söndag morgon. På väg till? Bovesvarn. Ingen aning faktiskt. Vi får se. Någonstans. Någonstans i Sverige. Bra. Skitbra faktiskt. Michael Jackson. They don't really care about us. Det är så bra, det svänger. Du är nog piggast av alla idag tror jag. Då orkar du. Med lite musik vet du blir man pigg. När jag, första timmen när jag vaknade då var man lagom snygg där i sängen. Och, in i duschen. I have a sauna. Yeah, sauna and a spa and a fibro sauna and Indian spike mat, so I'm jättepig. Jättepiggy. Jag är inte pigg nu, men jag kommer att bli. Är det dags? Jajamän, nu drar vi igång. Första resan, alltid lika spännande att se om allting funkar. Vad ska ni? Idag blir det Knobisholm, Kristianstad. Spöregn förstås, som det bör vara. Svensk sommar. Är som bäst. Men vi har glatt humör. Hej, hej! Hej, hej!